2006 då ett guld togs av Kimi Meissner. Sen fanns ju då på 90-talet Michelle Kwan som ju drog igång ändå intresset för damkonståkningen i USA väldigt mycket. Den gladaste åkaren i det här mästerskapet, det måste vara den här killen, Yuma Kageyama, som tog silver i här tävlingen och som hoppade i green room när han insåg att han skulle ta medalj. Han är ju för cool. Yuma Kageyama, 17 år ifrån Japan. Ni ser en herre skymta förbi vid ringside vid något tillfälle, så är det en kameraman som får till de här, en skridskåkande kameraman som får till de här läckra åkbilderna när man ser dem så i närbild, åkarna. Och det är faktiskt första gången på ett mästerskap som det sker. Han kom för att ta medalj, läste jag att han sa på presskonferensen. Ja, det gjorde han. Han vet ju vad han kan och hur långt det kan räcka. Och jag tror till och med att Nathan Chen får passa sig, för får Yuma Kageyama in fler kvadrupla så blir han svår att slå. Ja! På sjätte